Det är många väntar på tomten, men vi ska besöka honom och titta in i hans julklappsverkstad. Håll i er nu, ta någon hårt i hand, så ger vi oss av till tomteland. We better hurry up, tomorrow's Christmas Day. Flygplanen som brukar släcka bränder, du vet. Och sen är det polis. Här kom det massa spännande också. Det är också en sån. Oj, ja, den var jättestor. Vad är det för något? Vad är det? Det är något stort garage som bilarna kan åka i. Jag vill ha så. Du får kryssa där på önskelistan då. Som tröja vill jag också ha. Som tröja? Ljusblå tröja? Vad bär han på för något? Vilken då? Vad bär den på då? Jag vet inte riktigt vad det är. Jag ser inte härifrån. Vad är det? Den åker med rymdfärjan, med rymdraketen på sig. Vad kan jag göra med en kranbil? Den kan lyfta tunga saker. Vad kan det här göra? Den kör nog med kranbilen. Oj.
Det är spännande. Vad är det? Så här. Han har bensintankar i handen. Sådana som man kan tanka bilarna med så att de har bensin i sig så de orkar åka. Tomorrow's Christmas Day.